that the talk does not. Om du tänder där i hallen. Nej, du får fråga de andra när de vill ha tårta. Efter de säger att de vill ha tårta så kommer det att ta en halvtimme ungefär. När vill ni ha tårta? Om 2 timmar. När den är slut, då är den om 3 kvart. Du får äta sånt där så länge. När den är slut om 3 kvart. Hon är hungrig. Hon är hungrig. Hon är trött. Nej, hon. Tänk att hon lös i klockan 11:03. Somnade hon och var uppe här 7:30. Ska vi pausa den, Daniel? Nej, jag ska koka kaffe och sånt. Bengt som har tårta till henne. Malin, hon älskar ju grisarna på tiden. Hon tycker de är så söta. Jag har till och med fått till lite bajs. Med chokladstrålsen. Då vi firar här Malin med en tårta, kaffe, bulle. Ronja, hon har väntat en hel timme. Ja. Ja. Jessica har kommit och firar av henne. Ska börja. Ja, vänta nu lite. Det är Malin som ska börja. Säger du? Ja.
jag vill själv och jag var sträckt. Ja, hon var jag beredd att gå med den här läsen där som ska stå där. Ja, jag vet inte. Det ska jag stå under på tonen. Jag får titta lite på ditt säger. Det läker, det läker. Det är så fint, hon. Det går så söt på den längre. Hon är så ut. Hon är skriv som äter jävla din läsa. Det är hon på den. Det är hon så långt. Jättebra. Hon reagerar inte speciellt, så blir det ett sånt. Helt utblandat, det var ju det. Så hon har skrapat, ja men det är rött nu igen lite. Lite grann, men farmor ska tveta lite. Lite hårt, så det är ju en röva, det är jättebra. Så så var det en, nej tack. Det är mint. Så var det, han hade revit. Ja, den var mint. Så är det, och så är det lite. Nej, jag vill inte åka, inte mal. Tack ska du ha en dag. Nej, jag vill tack. Eller skrimma. Vad är det din sån? Man kan inte bara krösa när det är illa och vuxen. Krösa när det är illa och vuxen.